Hej och välkomna! Hallå, hallå! Spelar vi? Yes! Oh. Satan i den lilla gatan, jag glömde att ladda ner det här texture-packet igen. Ja, men jag undrar om det var för att vi var i lag. Och jag att jag klickar in. Ja, det kanske det är. Jag kanske är oskyldig för en god skull. A girl can dream. A girl. Tallio! Ah, de skjuter på mig! Okay. Låt bli att dö. Vänta, oj, vilken fin rustning du har. Mm, jag fick den. Mm, har du trä, man tror? Snart. Jag har grappling hook bow, den ska jag inte använda. Oj, nu brummar det här för att vi håller på att tvätta. Jaha. Ah, det är ju flavor, vet du. Du kan få 7 diamanter, nej. Oj, shit. Ah! Oj! Åh, nej. Jaha, de verkar inte utnyttja den situationen. Nej. Nej, där ramlar en av, eller? Nej, det kommer nu. Ah! Men jag är döda. Ja, döda. Men jag har ju inget trä. Ah! Jag kan inte göra svärd. Ja, där är trä, förlåt. Sorry for the panic. Men här är jag finna. Thank you. Kom hit ur din lilla fuling. Åh, kraft och fotare. Smaka på svärd. Aj, träffa mig. Gud, jag kommer se så faul ut. Ah. Aj, jag villa. Åh, oh, håll. Hull. Kom hit, lilla vän. Oh, det är ju nästan vackert. Jag har ingen mat, men vi kan klara av att mörda de här små lösen ändå. Oj. Lus! Oj, 2 häxor. Och där dog den. Råkade jag tända eld på villagers, kanske? Ah, ja, det finns en risk. Då ska vi fick jag en diamond pickaxe. Mm. Jo, det var endermen. Ja, emerald. Hejdå. Jag kanske inte ska kasta det ut. Fuck. Kasta ut dem på kanten, eller? Ja. Det här behöver jag inte. Ja, en pilbåge. Åh, nej. Hade du maud? Oj. Eller är det slut på mord? Jo då. Jag fick ju när jag mördat till och med. Åh, gratis mat. Oj, vad tomt det är. Ja, det är vi som är 2. Så vi kan ju gå över här och ta deras. Okej. Okay. Som jag tar sig råd. Gjorda. Har man nu flådigt så har man det. Jag ska ta deras mat då. Ja, jag tror att vi kan behöva det. Oj. Jäklar med pil du. Automatic. Ja, vanlig båge. Finally. De är på mitten där. Mm. Inte länge till då. Spänder ner sig. Kom hit, vi har ingen rustning, ingenting. Vi är sådana noobs, vi kan aldrig ta någon. Ah! Oh, gud, du sköt nästan av mig från kanten. Fick jag för att jag var tjöken. Ja, du. Så går det. Ja, så går det. Liksom, den här ska heta Våfflan. Donald. Mm-hmm, för det är det Malin vill döpa sin wolfsing till. Hon är okej. Ska få hört. Okej, mycket intressant. För alla som kollar. Gå på att du höll på att spela in. Jag var faktiskt en gång hela tiden. Nu ska ni veta, kära lyssnare. Eller tittare. Alla 2. Att min bästa kompis Malin, hon ska köpa en tax som heter Våfflan. Eller ja, förutom dig då, för du är också min bästa kompis. Ja. Min näst bästa kompis, Malin. Hon ska köpa en tax som heter Våfflan.
när de lyckas lista ut hur de ska ta hand om den på dagarna. Okej. Den får ju inte vara utan ägare i 4 timmar, eller vad det är. Nej, det är ju jättekrångligt att ha den. Ja, måste man ha den på så här hunddagis. Du kan gissa vad det kostar i Stockholm. Väldigt mycket. Mm-hmm. Oj, där är den. Ja, vi nej! Ja. Jag skulle precis säga, vi tänker inte springa över om vi ska skjuta oss. Sprang mot inte. Jag såg inte. Nu ska jag göra något smart här. Nu ska jag skjuta den. Med Frozen Shoppo. Vad ser dess lilla vinge? Jag antar att man inte kan skjuta vingen, nej. För då kan vi springa över. Det kommer en flygande där. Den kan vi ju börja kanske. En. Oh. Ja, kan inte de bara hjälpa varandra? Ah. Oh, det tänker jag. Det hade ju varit smakfullt. Att jag hoppade ner i hålet och så då bara sprang jag ut över katten. Och jag håller med dig, PVP-katten. Du ramlar. Japp. Åh. LOL. Fail. Du skriver ju i våran team. Ja, fuck. Och ni rank, va? Jag tänker inte gå över till dig. Sluta tånta mig. Lite över. Jag har ju fått en ny kompis. Ja, tydligen. Vi spelar in. Ja. Ja, tips om kanalen. Jag har byggt hus så länge. Ja. Ah. Pontan är polare med The PVP-katt. Mhm. Ja, men kul. Välkommen till kanalen. Ja. Hoppas du kom hit. Ah! Oj, vad fin muren har jag gjort. Mhm. Dödsmuren. Ja. Oh. Det var ju roligt att du ville prenumerera på oss. Ja, gud, verkligen. Du blir besviken. Ja, jo. Du lär bli besviken. Ja. Då kan du ju få se hur bra vi är. Det här matchen igen. Åh, det är PVP-kat. Ja, men vi får ju lägga till det också. Ah, såklart. Det är ett riktigt bra namn. Måste jag säga. Ja. Jaha, vi kan inte supa. Ja. Ja. Typiskt. Typiskt. Pontan, kom igen. Hur ska vi börja den då? Eller vi är det du? Flam. Nej, men det är ju där uppe. Ja, jag vet. Jag ser att det kommer slime då. Ja. Den där uppe. Ja, men det är ju jag den där uppe vi pratar med tydligen. Är det? Ja, den där nere är till Pontan och grön. I. Jo. PVP-katt är död och flyger runt här med Jaha. Mig. Jaha. Det här är vi gamer. Och jag är så modig nu. Kom igen. Oh no. Nu har den byggt sig upp. Den är på väg upp till fjärilen där uppe. Ja, men kul för den. Han blev räckad. Den kommer jag inte kunna använda. Nej, du, jag vet inte. Den vet jag inte hur man använder. Jag sprack det inte. Nej, det är okej.
Du får gärna skriva, du som fattar hur det funkar med chatten. Jag ljuger. Jag är lite sorry i sig. Nu sitter han uppe på fjärilen. Vad ska jag göra åt det? Jag vet inte, alltså det är ju sky limit typ. Det kan bli den längsta matchen i historien. Åh nej. Du får ju skaffa block. Synd att jag hoppar tillbaka. Jag har en jävla massa block i och för sig. Jag hade jättemånga. Mm. Oh. Nej, det är väl bara att börja bygga. Inga problem, hörru. Men är glad ändå. Na, na, na. Hej ho, hej ho. Vi bygger i vår vrå. Hej ho, hej ho, hej ho. Oj, nu hoppar ner. Hur? Jag flyger ner. Ja. Så hoppar det. Eller hon, det vet inte jag. Nej. Oj. Ah! Ja, vad gör jag? Nu är den där. Oh, jag ser den. Tack så mycket för att ni har tittat den här gången. Ja, det var snällt. Mm-hmm. Ses nästa onsdag. Det gör vi. Hejdå.